Hallå allihopa och välkomna tillbaka till kanalen Mustaschic, det är jag som Danne och nu ska vi köra vidare på Paper Mario The Origami King. Och vi har ju sett att det är Club Island som är här uppe i vänster, en bit upp. Och det blir spännande att se vilket det här är. Först för att det är en Toad. Ooh. Åh, tack Mario. Åh, jag tycker verkligen inte om att ligga här och chilla. Det var väldigt chill här en gång i tiden, men sen när vi fick massa bad guys här. Åh, ja, har du tid att eskortera med ditt bort kanske? Du behöver inte svara, jag följer med dig tyst va? Jaha, men det är bara att det går. Är det hit du vill gå och chilla eller? Åh, tack Mario, du är verkligen hjälpsam. Jag ska hålla dig verkligen chill här tills mina kompis hittar mig. Tack så mycket, min kompis är ute någonstans, du kanske kan hitta dem. Absolut, men här ser jag också en snivli. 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 Haha. Ah, vänta tag. Den här Toad-radaren är i fullt chargad. Kom tillbaka ifall du behöver charge. Okej. Okay. Oh, shiny flower, nice. Nice. Ooh. Fler konstiga markörer. Okej, okay, det här kanske nu ändras som jag ska säga, men det är visst mycket jag kan notera min kopiering där som matchar det. Okej, okay, så det är min karta som jag min estimate är nog fel. Men sån är jag. Sån är jag. Man ska gissa ibland också. Och här kan vi chilla tvärt. Ah, vad skönt. Yeah. Yeah! Awesome! Blonk! Oh god! Alright, let's go! Yeah! Awesome! So, vänta, bort den där. Blup. Nice! Okej, okay, så det... Oh god. Oh god. Oh god. Oh, är det en hammer bro? Jag gillar inte hammer bros. Ah, vi har en hammer bros i gräset! Stopp på lägg! Ooh. Hur ska man... För helvete... Vänta. Vänta. Jag ska se. Jag skulle vilja att de blir två här nere. Och den där uppe. Hur ska jag göra det då? Och den där... Åh! Jag vill gärna slå den där först. Nej, vi gör... Men vad svårt det här blev nu. Ah! Oh god, vänta. Ner dig dit. Det här blir jättekonstigt. Ah, stopp! Ah! Jag har ingen aning. Jag vill få ner det här till att bli två bredvid varandra, tänkte jag. Men det går ju inte heller. Ah, whatever. Let's go! Oh god, vi måste bli av med de här. Iron boots, let's go. Attans bananer. Bonk, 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 bonk. Jag måste ha det för den där för vita blomman, tänker jag. Men jag blir lite osäker. Och den där, han blev inte så sur, den där. Broa. Bro här nu. Ice bro, antar jag. Oh god. Oh god. Det är bra. All right. Överkomligt. Det är... Hör ni? Nu tycker jag det är lite väl mycket här, va? Wait. Oh god. Den är två. Bra. Vänta. Gör så här. Ni går ett steg. Men gud, jag har ingen aning! Ah! Och... What? Oh god. Jag har ingen aning. Det var... Nu blir jag... small brain. Det är lugnt. Vi löser det. Vi löser det. Vi löser det. De tålar inte så mycket ändå. Enemy stern. Ja! Två skada. Jag kan ta det. Jag kan ta det. All right. Finish him up. Attack per rap. Bra. Känns bra. Efter min fail där så. Vad svår hela den här matchen. Jag bara, vad är det som händer? Det är svårt. Det har alltid varit så himla lätt. Nu bara, nope. Danneboy, du ska vara svårt. Bonk. Yeah. All right. Jag måste... Oh god. Yeah. Jag kommer förmodligen behöva Toad-radan här, va? Egentligen. Man ska chansa. Det tror jag inte. Det känns inte riktigt rätt. Oh god. Jag ska träffa dem. Attas vad av er. All right. Oh god.
Åh, nej. Okej. Så... Där? Vi vill ha... Oh god. Det blir två. Så vill vi ha dem där bredvid varandra. Attads! Alltså... Åh! Oh. Åh, oh, nej! Iron boots, let's go! Iron boots! Yes! All right, tog bort dem i alla fall. Oh, okej, okay, tog bort dem för mycket. All right, så tar vi... Vi tar hammer. Let's go! Och... Ja! Ja, det räckte för den där gumman i alla fall. Du är det. Åh oh, nej, stopp och belägg hörni! Okej. Ah! Au! Han kastade honom. Elak Hammer Bros alltså. Jag säger det. Hammer Bros, det är bad guys alltså. Hammer, let's go. Nu ska jag visa vad en riktig Hammer Bro gör. Så I'm Mario Bro and I'm also Hammer Bro. Jag ska tömma på alla bad guys här först, tror jag. Sen kanske jag måste... Oh god. Oh nej. Han träffade mig. Ah oh, nej! Au! Det var en så... Okej, så... Vi vill skjutsa upp en. Nej, vi vill skjutsa ner. Och sen skjutsa... Så. Yeah! Awesome! Okej, nu ska vi köra en shiny hammer här. Let's go. Nu kör vi. Oh. Ja! Åh, oh, snyggt. Okej, okay. Ta med andra också bara för att bli av med dem. Sabatum! Nice. Ibland går det bra. Och nu gick det bra. All right. Wow, fick alltihopa. Ah! Nej, jag vill slå! Har vi för snabba alltså? Attans bananer. Åh, oh god, vad blandade de var nu alltså? Okej, okay, det brukar inte vara som en typ. Det brukar vara mindre blandad. Så det är svårt att komma på hur man ska lösa de här nu. Och det finns någon lösning här. Så man kan få in allting. Förmodligen är det så här. Det är så här. Haha! Yeah! Awesome. Iron boots, baby! Let's go! Bonk, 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 bonk. Yes, yes! All right, så kör vi shiny på de här, tror jag. Earthhammer, nej. Shiny, let's go! Don't even care. Let's go. Ah, dålig träff, men det gick bra! Ah, han klarar sig. Au, 9, kom igen! Bra! Farliga. Hoppa på han! Vi ser vad som bestämmer. Det är Mario som bestämmer. Let's go! Yeah! Bra. Awesome sauce. Oh god, nej. Åh, jag smög bara runt honom, tänkte jag. Nu ska jag visa det som bestämmer. Oh god. Hur många är de? Okay, det är sån där. Nu gör jag en sån där fulknep igen här, va? Hur ska jag lösa det här? Varför har jag så problem med det här? Jag måste flytta bort en. Flytta den dit. Det spelar ingen roll. Jag flyttar ner en, flytta bort en, två steg, flytta upp den. Det är fyra steg. Hur löser jag det? Det är ju fyra steg. Mm. Åh. Cheer! 500 cheer, let's go! Jag vet inte vad det innebär. Oh. Ah. Oh. Okej. Okay. Vet inte riktigt vad de gjorde där, men lite bra kändes det. Jag bara, vi kör! Oh god, no regrets. Okej, okay, jag måste köra bort Hammer Bros. De kommer göra så himla ont annars. Let's go. Skur shiny. Yes! Bra. Men de här klarar sig. 500 mynt, det var inte värt det. Det var inte värt det. Egentligen. Oh god. Au! Åh, oh, kom igen.
tre moves. Vi får ner en. Upp. Och så blir det dit. Den där kommer inte spela någon roll. Den går ner dit. Oh my god. Den här blir så off. Men jag tar upp dig där. Vänta. Vänta. Oh my god. Varför är det så svårt för? Danneboy, flytta dig dit. Nu. Okej. Okay. Så. Så. Ugh. Ugh, säger jag bara. Det där var... Min skalle bara, vänta ett tag nu. Någonting fungerar inte här, Danneboy. Tänk ordentligt nu för en gångs skull. Oh god. Nej, jag förlorade det battle. Jag förlorade pengar på det battlet. Attans. Ja, men nu har jag gjort det i alla fall. Oh god. Det är en toad här någonstans. Oh god. Åh oh, gud, jag måste vara bättre på det här. Istället för att gå ner på toaden så. Oh god. Stopp. Ja, kolla nu. Jag kan lösa det. Jag gör så här. Bomb, bomb. Och så sen tar vi bomb. Och bomb. Oho! Vi kör shiny boost på de här. Ah, det räckte. Snyggt. Okej, så kör vi iron på den här. Lätt som en plätt. Som en pannkaka. Hej, bra. Bett pussy. Den var så lite snabb också, tror jag. Eller, det behöver man inte, men hyfsat. Yeah! Okej, så där är en toad här någonstans. Det är frågan om jag... här någonstans. Okej. Okay. Han är här någonstans. Jag måste se på toadradan ändå. Jag vill bara... Jag orkar inte. Toadradan måste jag på den. Nej, på toadradan. Attans. Ja, jag... God, jag trycker på fel knapp. Okej. Toad Raider. Där var han. Det gick fort. Så. Ja! Jag ska aldrig förlåta de där grabbarna igen. Är det fler kompisar? Okej, det var fler kompisar. Jag tror bara var en. Där är du. Kan man till också. Jack. Det var ju bra man kunde på den här faktiskt. Så där, det visste jag inte om. Då är det lugnt. Var den till också? Jag ska kolla. Jag tror bara var nej. Okej, okay, det var fyra stycken. Four makes a party. Let's go. Jack. Oh, the Folder Soldiers är verkligen inte snälla alltså. Folder Soldiers är läskiga. Absolut. Råläskiga va? Tack så mycket. Ni är allihopa här tillsammans. Hur har vi med? Jag är Joy. Gör, jag är arg. Jag är Pantos. Och jag är Humor. Jok. Och tillsammans är vi Feeling Fungi. Visst gillar du det? Så kan jag säga att du gillar det. Det är okej. Okay. Absolut. Vi alla känns som en toad kan känna typ något sånt där. Som en tack. Exakt. Så du ska visa vad en treasure finns. Wow. Nice. All right. En till med feeling. Oh god, feeling fungi. All right. Hey kompis, recharge din radar om du vill. Nej. För 1000, det var ju ganska mycket. Feeling fungi. All right, I like it a lot. So nice. För det var ju också det här, vi har ju fått den här noten som Olivia har nu. Då har ni två öar. Det är en som är cirkeln. En som är den här klubb som är på nu då. Och det är vänster och höger då. Då rimligtvis så är det ett större fält. Det kommer vara längst upp och så en bit ner. Rimligtvis. Wow! Kolla den där! Vad är det där?
Bruh! Bruh! Nej! Eller va? Hittar jag inte på random? What? Jag verkar hitta någonting på random. På riktigt. Okej. Okay. Jag bara tog någonting. Cool. Let's go. It's mine now. Thank you. Okej. Jag får bara efter gubben och släppte ner. Jag ville fånga den på något sätt. Jag vet inte vad jag förväntade mig. Training mannequin. Okej. Nice. Perfekt. Jag ville bara fånga den. Jag tänkte nu ska vi gå på det. Great white shark, tänkte jag. Nu händer grejer. Kompis! Visa mig mer skatter! Oh god. Det är en upp ovanför oss kanske egentligen. Här kommer det definitivt vara mitten. Kolla nu. Det här kommer man ha skatt. Ja, nu du. Absolut. Jag känner doften av en skatt. Jag känner doften av en skatt. Inte dem. De bryr mig inte om. Kan vi gå åt sidan, tack? Nej, den där bryr mig inte om. Det där stora skalet är väldigt intressant faktiskt. Det får inte det vi är ute efter. Där bakom har vi någonting. Hörrni! Flytta på er! Där har vi dig. Yeah, let's go. Hitta en liten skatt. En liten skatt. så nice. Med massa skatter. Öppa. What? 1000 spänn. Awesome. Jag kan inte klaga. Inte den största skatten hittills, men jag gillar det. Till där uppe. Nu är jag verkligen på the edge of the world, man. Där, kom där uppe. Värsta grejen. What? Det var så coola stället. Har jag varit där här när jag varit förut? Jag har inte. Här kan det också vara en sorts skatt någonstans. Men det är inget direkt mönster. Så kanske man väntar sig på någon sorts grej på det. Men här snackar vi. Här snackar vi häftig ö. Den får till och med runt den här nu då. Den streamer den här. Va? Det här tornet är massivt. Vad är det här för sorts ö? Ett torn som står på en ö. Det är klart att det är Sea Tower. The Tower, Sea Tower. Wow. That is right. Jag tror inte vi kan fara in. Förmodligen kan vi inte fara in här än. Den rosa tråden får också in i det här tornet. Kanske kan vi svårare ta sig upp här när vi inte löser det först. Vi kollar ändå! Jag måste fara in med det här. Stopp och lägg. Måste ändå gå och kika. Måste se vad det kan vara för någonting. Pipe nummer 4 går hit. Awesome. Alright, det kan vi ta loss i alla fall. Det här måste ju vara paradise då. På nästa ställe. Absolut. Wow, det är jättehögt. Min nacke är till och med ont att bara titta uppåt. Det går upp hela vägen upp i skyarna. Upp. Och det är helt galet ju. Jag kan inte vänta på att vi ska klättra upp här. Jag vill gå utforska. Det är verkligen jättehäftigt. Wow, men hur kommer vi upp tror vi? Vi sitter om 3 stycken juveler nästan pratade om förut. Tearoff! Gutsch! Oh god. Check. Vad tror du de här 3 öppningarna är för? Ja, jag tror vi lägger dit en skiva va? Nej, vi lägger diamond key. Nej, det är nog fel håll. Jag tänkte det är lite konstigt. Nej, vi ska ha det sen. Förmodligen kommer jag lossna så kommer man få... Yay, fest! Jag tror vi fick knapp. Det kommer förmodligen vara ett nyckelhål där inne sen, tycker jag tror. Det känns som en grej. Man låser som upp med de 3 pearlsen som skrivit någonstans. Jag vet inte. Chansning. Pratar högt. Diskuterar med mig själv. Sådär jag. Eller mer. Beror på hur sugen är på att prata med mig om det här. För jag tror att det kan vara en grej. Men vi kommer definitivt hitta fler öar. Hej kompis. What's up? Jag hörde att det finns 11 öar här på havet. Och jag vet bara inte vart alla är. Det var synd. Wow, stora det är. Det är uppe i himlen. Absolut. Wow. Det kommer vara någon jättestor... val eller någonting. Och det kommer bli awesome när vi kan få hitta den. Måste bara fara och se om vi kan hitta lite mer. Det kommer vara en ö här alldeles snart ska jag tänka mig. Där har vi.
Ah, kolla här. Essön. Ah, absolut, det är Spade Island. Spader. Spaderön. Du får spader. Wow. Det måste ha varit hjärta neråt också då. Mm. Jag får spader och komma till ön. Haha. Okej. Okay. Nej, är det sån där leksaken där man tog in svärd? Oh god, är det en sån? Det ska vara ett läskig leksak. Jag hade det spelat när jag var liten. Du, jag ser det här bak. Åh, belägg. Åh, det ser inte bra ut. Så håll ut, kompis, jag kommer. Det är som en nyckel, okej. Åh. Åh, Jesus, kompis, jag kommer. Jag kommer att hjälpa dig, va? Ah, okej. Ah, okej. Jag vet inte, vad ska jag kopiera till min karta för att se vad som händer. All right. Det blir jättebra, va? Du. Där var du! Grönis! Åh, här ser inget bra ut, kompis. Jag kommer att hjälpa dig. Då kan man skjuta sig ut. Det är verkligen som det leksaken. Vad roligt. Eller det är spelet snarare. En leksak. Vi räddar dig, vi räddar dig! Yeah! Ah, vi ska på den där. I get it. Oh god! Hopp! Oh, hopp! Nej men! Oh! Ah! Okej. Okay. Det var osynligt som. Åh, det ser inte bra att jag kommer och hjälper dig, kompis. Bop. Push. Push. Ah! Alltså. No! Ga! Go away! Hurra för mig! Wow. Tack för att du räddade oss allihopa. Speciellt mig då. Vi har ingen reward, men jag har ett coolt ställe du kan fiska skatter på. Mm. Det var inte så långt borta heller. All right. Ooh. I like it. Nej, min väst är borta. Åh, ni kan se mig. Åh, nej. Okej. Okay. All right. Det är snabba öar de här verkligen. Det är bra. De har gjort lite fest här. Det är inget fel med det. Tagga fest. All right. Så då har vi hittat fler. Det finns 11 öar totalt alltså. Då tänker vi fara hit den där skatten nu som de just markerade. För det är precis här nere. Jag tänker att det kan bli bra. Det är lite skatter. Det vill vi ändå, vi är ute efter så mycket skatter i det här. Det är det. Oh god. Typ här. Oh, vi hittade. Nice. Okej, okay, ska jag rätta, sätta mig i ordning här. Skatter. Skatter. Jag kan inte tänka mig ett liv utan skatter. Där är du skatter! Jag hit såhär. Det är min. Jag hit. Jag vill bara ha lite skatter. Yes. Tack så mycket. Lite skattjakt på min ära. Open, tack. Ooh, alltså vi fick den. Spade Island Barrel. All right. Well, ett minne vi aldrig vill glömma. Fantastiskt, vilken grej. Nej, då ska vi fara upp. Oh, ja, vi får rakt ner. För det finns dessutom en skatt rakt ner. Så det kommer också finns en ö här någonstans. I am pretty sure. Jag är ganska säker, va? Det var frågan hur mycket man ska ut. Det är så coolt. Jag vill föra det upp till den. Det kommer vi säkert göra sen då. För det är omkring där uppe på något sätt. Åh, oh, det där var absolut under. Åh. Oh, men vad innebär det då? Det var absolut under. Jag trodde det... Jag vet säkert vad man för. Skattfisken! Skattfisken! Skattis! Skattigatt! Yeah! Skattefisken, ja! Yeah! Det gjorde en cirkel förut, undrar om det blir att det var något. Oh god. Åh, oh, han lurar mig! Skattfisken lurade mig! Oh god, oh nej! Kan jag bara blint lita på att bloopersna kommer vara i ordning? Vi chansar på det.
flip, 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 flip. Ha! Wow, got him. Let's go! Alright, kör dem. Och bonk, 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 bonk. Yes, excellent på alla. Awesome sauce. Alright, och så tar vi de här. Då måste vi ha Iron Butsu. Då kommer en nipa sen här. Bonk, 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 bonk. Nice. Alright, och de här då. Nej, min Iron Butsu gick sönder. Attas banan. Vi kör shiny. Jag vill bli av med de här nu. Let's go! Bonk, bonk, bonk. De klarar sig! Aj då. Åh nej. Åh nej. Ah. Oh god. Ow. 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 Bra. Ja, men det här blir ju bara två shapes. Så det är lugnt. Bop, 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 bop. Yes. Du-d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 u. Och bang, bong, bang, bong. Noise. Mm. Right, nu försvann min lilla skattkompis här nu va? Men jag tänker att vi ska ändå hitta till ö. Och vi ska hitta en skatt här nere också, tänkte jag. Varför respons ljud här? Är det någon grej här? Nej. Mm. Jag är alltid såhär där jag ska leta efter någonting. Jag blir såhär bara... Vart kan man kolla här? Vart kan man kolla här? Oh god, håll borta från mig. Jag vill inte fightas just nu. Jag vill hitta skatter. Den där spiken har vi pratat med, tror jag. Det tror jag. Eller? Jo, ja, det tror jag. Mm. Bara på random. Bara på helt random, yo. Oh. Här har vi hittat skatter. Jag vill hitta skatter. Jag vill sluta där. Det kommer vara skatter sen. Oh, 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 där. Vad är det för ö? Det här är en ny ö. Det är den där vi ska hitta. Det kommer att vara ett hjärta, borde det vara. Eller? Ja, det är ett hjärta. Haha. Det är formats hos hjärta. Vi kallar det hjärtön. Mm. Oh my god. It's a heart. Oh. All right. Och så var det i mitten den enda kartan då, va? Det blir bra. Let's check it out now. Let's check it, check it, check it, check it out now. Ooh. Lite skatter här ändå. I like it. Tja. Tja. Ooh. Saker. Det blir annan musik också. Det blir spännande. Ooh. Nu ser jag ju en liten... Det finns ett litet hål där, va? Så vi kan gå och leta i. Och så kan vi gå hit på och leta. Det här var ju spännande. I like it. Oh. Ooh. Innebär att jag kan hitta saker där också. All right. Oh. Okej. Okay. Oh. En knapp. Ja, det är ett visst mönster kanske. Det är en toad här någonstans, okej. Okay. Oh. What? Okej. Okay. What? Okay. Oh god! Vad ska jag trycka på alla knappar antar jag alltså. Vad roligt, vad random. I like it. Oh god. Oh god. Hur ska jag... Okej. Men kan jag bara ta de här som är annorlunda här nu då? Och sticka fast ut så där. Okej. Det blev fel. Det blev väldigt fel. Powerblock, let's go. Powerblock. Jabba dabba doo. Ah, 8. Inte det bästa, men det funkar. Har vi någon som gillar alla? Det gör det inte. Okej. Fireflower. Let's go. Jag vet inte om jag använder alla mina items nu, men jag vill bara... Ibland, det är så sällan jag använder items faktiskt. Jag tycker bara köra. 30! Alltså... De är så bra egentligen. Jag borde faktiskt använda dem mer. Går det att hoppa på de här nu eller kommer jag gilla mig? Jag prövar. Det är prövarläge. Ah, just det. Kanske det är de svarta blommorna som jag gillar. Mm,
För de står kanske rakt upp med huvudet. Eller kanske det är från huvudet ner nu. Kanske det är som en stand, can't move. Just det, det var en grej också det. På moves kan jag göra så här. Så, och så gör jag så. Hey, perfect lineup. Wow. Perfect, let's go. Absolutely perfect. Kunde inte bli bättre. Ba-da-ba-da-boom. Nice. Yeah. Awesome. Ba-ba-da-boop-ba-ba-diddle-doo. Oh. Tackar. Tapp. Kastar ut bollen, eller? Oh. Det ville vi kanske inte skulle hända, nej. Och det var den där knappen. Det var den. Ah, vad är det som händer? Den här knappen. Okej, okay. Du hämtar en boll. Och det är viktigt för att... Vad gör den här nu då? Vi ser om det blir en skillnad. Vad kul att den reagerar. Som om det var en bit av ön liksom. Okej, kolla den här då. Oh. Yeah! Oh. Ah. Men... hur kommer jag dit? Kanske den stora frågan. Hur... Det här kan jag inte kolla den. Där kan jag bara gå sidan. Här kan jag bara gå. Ah. Ah! Och nu släpper jag ner bollen här borta då. Åh nej, måste jag göra om dem? Okej, det är det som är grejen. Jag förstår. Det är för att man måste resetta. Attans! Ah! Okej, ner med dig. Ner med dig. Ner med dig. Nej! Wait, what? Du ska ju ha bollen! Ja, ah, okej, okay, jag har det. Okej, okay, bra. Alright, så nu... What? Får jag inte släppa den nu? Vad är den här nu då? Ja, det kan vara hjärtat som var den andra, ja. I kinda get it. Ooh. Okej, kom upp. Ah. Smart. Very, very smart. Ooh. Okej. Okay. Fick någon snurra, vad härligt. Åh, konstiga markeringar. Jag förstår inte vad det betyder, men jag skriver ner det på min lilla lapp. Åh. Oh. Nämen. Åh, tackar. Bonk. Åh, är du ledsen att jag inte var ditt hjärta? Men tack så mycket i alla fall. Du får ett hjärta av mig. Åh. Oh. Max HP plus 20. Awesome. Så awesome. Tackar! Yeah. Awesome sauce. Åh, du känns mycket starkare nu, Mario. Absolut. Och här var den väg in till den där grejen, va? Har vi? Oh. Det var Toad. Jag är inte en skatt. Det är bara jag. Men vet du, vi kan hitta en riktig skatt. Det här är havet. Wow. Oh my god. Oh, vad nice. En liten skatt. Den fick jag det. Nej. Vad gör den då? Jaha. Vill ni slåss? Ja, tre stycken. All right. Fyra? Nej. Var det max tre? Oh god. De blev less på mig. Sorry. Oh god, vad många de var. Där. Kolla. Och så. Perfect lineup. 5 gånger. Wow. All right, vi kör. Vi bettar på dem. Antar jag. Dong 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 dong. Den där tror jag inte, jag vet inte om hur jag gör med kopen där, så jag kör den andra vägen först, jag vet inte varför. Jag tror att den kanske tål lite mer, så jag är lite, jag vet inte, jag stämmer mig alldeles snart vad jag ska göra med den. Vi kör en shiny.
Jag måste kvitta en Iron Boot också, det har jag glömt bort. Det hade blivit ägd ifall den kom någon med tagga på. Det här inte gillat. Yeah, let's go! Shiny Boot, nej! Åh, jag var snabb. Ah, ja, men det var det. Det är vad det är. Vanlig boot. Åh, den kommer gå sönder med Shiny Boot. Meh. Bonk, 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 bonk. Yeah! Awesome sauce. Perfect! Wow, det fick vi mycket cash från. Wow! Och fick vi... Åh, vänta. Ah, jag gillar mitt hus där jag kommer ifrån. Åh. Okej, okay, så vi fick jättemycket för vi var på den där om allting. Ah, vad som händer? Awesome. Hörrni, då gör vi så här. Jag ska först på gång på båten vad som händer här. Men jag tror att vi ska avsluta den här episoden här. Det ska vi definitivt göra för jag spelar ganska länge, tror jag. Men det tror jag vi gör så. Och sen i nästa avsnitt, då ska vi utforska vidare. För jag vet att nu har vi hittat de här fyra öarna så att det kan bli markering. Men då innebär det någonting i mitten av dem där. Då innebär det förmodligen kommer vara exakt i mitten mellan dem. Kommer det något vi ska lösa. Så det gör vi då. Men vi löser det i alla fall. Till nästa gång, det är jag som Nando. Hej då!